alltså tändvätska är jag lite ledsen på nu. Va? Vi kunde ju i alla fall haft en sån här grilltändare. Ja, men annars... Det kommer sprida sig. Är det potatis som ligger där? Ja. Ja. Färskpotatis. Färskpotatis. Ja, kör färskpotatis. Voilà. Det ser väldigt bra ut som ett grillgaller. Ska vi grilla korv? Vad heter det? Perrongskyddet. Det heter perrong. Perrongskyddet. Det finns ingen parerstav på den här. Nej, du har fått helt andra saker. Rikosgärna ligger ju där borta och skär dig. Jag tänker inte det hjälper dig. Vad vet jag? Eller på andra hållet.